Hunden är framme vid gula blommor, palmer igen. Och sen rusar hunden vidare förbi en stuga. Och hunden är mål! Seriestart för sagt och gjort. Tävlingsprogrammet där det gäller att kunna kommunicera. Öronen, två stycken på varsin sida. Den gröna, mitt på den gröna. Vilken av dem? Du försöker vara benar. Claire Wikholm, Marcus Birro, Yvonne Ryding och Lars-Gunnar Björklund. Programledare Adde Malmberg. Sagt och gjort, start tisdag i ettan. Vad pågår i maktens korridorer inför valet i höst? Vem smider ränker? Vem prasslar med vem? Vem har noll koll? Sveriges Television avslöjar i riksorganet tisdagar klockan 22. Eventuella likheter med riktiga personer är en ren tillfällighet. Schack och andra partier är rubriken på det allra första programmet i den här serien Riksorganet nu på tisdag. Att det råkar vara riksdagsval just i år är säkert också det en ren tillfällighet. Kommer ni ihåg tid och dag? Tisdag klockan 22 i ettan. 22.10 i kväll säsongsfinal för Erik Hags och Anna Mannheimers Let's Go. Sprider stjärnglans då gör Hans Alfredsson, Stackar Bo och Rebecca de Ruvo. En gång känd från Sveriges Television och därefter från MTV. Inte det sista men väl det näst sista avsnittet av den svenska deckarserien Polisen och pyromanen nu. En ny brand mitt i en måltid på en ful fisk leder till att nätet dras åt kring pyromanen.